Varmt välkomna till Änglamarkspriset 2021. Nu är det hög tid att värna om jorden vi ärvde. Det är dags att påminnas om den obrutna kraften i älvens brus och se möjligheterna i ett äppelträd. Vi behöver det. Vi står mitt i en klimatkris. Vi måste säkra en hållbar framtid för alla. Så idag, den 18 oktober, här på vår gård och digitalt, hemma hos dig, på jobbet eller i skolan, så hyllar vi eldsjälar som tagit initiativ för en hållbar värld. Ni ska få möta årets finalister i Änglamarkspriset, Sopköket, Nordic Sea Farm och Live Green. Juryns ordförande, Charlotta Chapanowski, från Coop Sverige ska presentera vinnaren till detta pris som är på väg att bli Sveriges viktigaste hållbarhetspris. Änglamarkspriset som är instiftad av familjerna Danielsson, Alfredsson och Tåb och Coop KF. Vi ska även ha ett möte i skärningspunkten mellan utvecklingen internationellt och de lokala möjligheterna att bidra till FNs globala hållbarhetsagenda. Jag kommer att samtala med Parul Sharma, människorättsjurist med fokus på hållbarhetsfrågor. Andreas Magnusson, klimataktivist från Fridays for Future och Mattis Bergqvist, hållbarhetschef på Coop. Anders Wikman, hedersordförande i Club of Rome, har tyvärr fått förhinder idag. Jag som ska guida er genom den närmsta timmen heter Charlotta Lundström. Vi som är här idag, vi är övertygade om att det går att skapa nya ekologiska initiativ. Att medmänsklighet och jämlikhet och omtanke är vägen framåt. Att det är möjligt att skapa en hållbar värld. Det är möjligt om vi tar tillvara på de bästa idéerna. Och tro mig, det finns så många bra idéer. Änglamarkspriset har i år fått in rekordmånga bidrag. Och det är bidrag som vibrerar av möjligheter. Möjligheter att skapa klimaträttvisa, kombinera socialt och miljömässigt ansvar, öka biologisk mångfald och minska utsläpp av koldioxid. Bidrag har kommit in som får oss att rannsaka våra val, vår konsumtion och som manar till beteendeförändring. Med oss här idag för att berätta mer om Änglamarkspriset är Marie Nygren, vd för KF, Kooperativa förbundet. Välkommen Marie! Tack så mycket! Berätta, vad är egentligen Änglamarkspriset? Ja, men Änglamarkspriset, det är något fantastiskt som började med ett initiativ till att få fokus på miljöfrågan och en ljusare framtid. Och det var ju KF som ville uppmuntra till goda initiativ när det gällde miljö och ekologi tillsammans med familjerna Tåb, Alfredsson och Danielsson. Och för den som inte var född då, men 1971 så gjorde ju de filmen Äppelkriget som handlar om Änglamark. Och det var ju Evert Taube som skrev Änglamark och det är ju en fantastisk historia då. Så det här priset, det har delats ut sedan 2002. Och det delas ut till en person eller en organisation eller ett företag som har gjort något riktigt bra när det gäller hållbara val, framförallt inom mat och
livsmedelsproduktion. Då. Och det kan vara en produkt eller en tjänst eller ett projekt. Vilken relevans skulle du säga att Änglamark och Änglamarkspriset har idag och kanske framöver också? Jag tror att det är ett jätteviktigt pris. Och om jag tittar på att det fanns 23 000 konsumenter som i år har röstat fram Änglamark som varumärke, som det mest hållbara varumärket inom kategorin livsmedel. Så jag skulle säga att det är väldigt aktuellt. Och sen så om man blickar tillbaka även där då, så var det ju 30 år sedan som första produkten kom. Och då var det en annan tid. Då fanns det inte så många ekologiska produkter och inte så mycket miljövänliga alternativ. Så det här var lite banbrytande. Det man gjorde på den tiden, det var att man fick skriva avtal med bönderna och säga vi köper hela er produktion av till exempel morötter för att de överhuvudtaget skulle våga ställa om. Så det har ju hänt väldigt mycket. Och under de här åren så har det utvecklats 750 olika sådana här produkter. Så jag tror att det här priset, som du säger, att det är högaktuellt. Och de här frågorna är ju högaktuella. Men jag tror priset har en väldigt stor och viktig faktor för att hela tiden uppmärksamma sådana här goda initiativ. Vad skulle du då säga, vad är ditt personliga tips hur man ska leva mer hållbart? Jag skulle verkligen vilja att man använder vår hållbarhetsdeklaration. Den hjälper mig i min vardag. Och vad är det då? Ja, men man går in antingen i Coop-appen eller i Scan & Pay-appen. Och sen så scannar man produktens kod. Och då får man upp ett diagram, ett spindeldiagram, som beskriver 10 olika faktorer som handlar om miljö eller arbetsförhållande, vilket gör att jag på ett enkelt sätt kan göra mer hållbara val. Skulle du säga, vad är den största förändringen som du har gjort? Jag försöker tänka smått i vardagen. Och då är det, alltså vi älskar mat i familjen. Så mat är nog den faktor som vi skräpar ner mest i miljöpåverkan. Så därför så hjälper mig appen väldigt mycket i min vardag. Den spar tid. Men den gör också att jag får lära mig en massa saker. Vilka produkter jag ska handla. Men jag tänker på corona också. Och det har ju påverkat otroligt mycket. Därför att nu har det blivit mer accepterat att jag kanske inte behöver vara med fysiskt på ett möte. Utan att jag kan vara med digitalt på ett styrelsemöte i en konsumentförening någonstans i Sverige. Vilket gör att jag spar tid, men jag spar också på miljön. Så vad är dina förväntningar på den här eftermiddagen? Jag ser fram emot att lyssna på spännande dialoger. Men framförallt att träffa finalisterna och lära mer av dem. Och jag hoppas att vi får med oss kanske någon liten lärdom. Eller kanske något nytt perspektiv. Tack Marie. Tack. Och förstås, jag håller ju helt med dig om att vi är ju nyfikna på finalisterna i Änglamarkspriset. Så låt oss se på en film vad deras initiativ går ut på. När jag var 18 år gammal och drabbades av klimatångest så insåg jag ganska snabbt att det bästa botemedlet är att själv bli en del av lösningen. Resultatet, det blev en festival. För det är så att festivaler och evenemang, de har i alla tider speglat vårt samhälle, men också påverkat vårt samhälle. Och därför är de en unik kraft i att främja hållbar utveckling. Och det är det som är kärnan i Live Greens verksamhet. Och genom föreläsningar, böcker och egna utbildningskoncept så har vi kunnat hjälpa andra aktörer i kulturbranschen att ställa om. Från stora hårdrocksfestivaler till turnerande artister. Vi har också använt festivalen som en arena där tusentals unga har kunnat omvandla frustration till innovation utifrån vad de brinner för. Om vi skulle vinna det här priset, då skulle vi därför använda det för att hjälpa fler arrangörer, artister, kulturarbetare, inte bara i Sverige utan i hela världen, att vara med och driva på den här hållbara omställningen.
att fortsätta förena och inspirera människor och på det sättet bidra till ett mer demokratiskt samhälle. Vi på Nordic Sea Farm har en mission att odla övergången till en mer hållbar konsumtion. Och detta gör vi genom att odla växtbaserat i havet. Tång, på engelska seaweed, odlas helt utan gödningsmedel, binder koldioxid och är full av näring som är viktig för människan. Vi hämtar lokala tångplantor från havet och får dessa att ge ifrån sig tusentals små sporer, tänk små tångbebisar, som vi sedan fäster på ett tunt trä och får växa till sig till en storlek där det är redo att planteras i havet. Helt utan tillsatser eller nyttjande av land. Och dessutom är det riktigt läckert. Utan vår tång på några av Sveriges bästa restauranger och vi jobbar tillsammans med dedikerade kockar för att utveckla de smaker som tången faktiskt har och skapa nya rätter. Vår idé är skalbar på flera sätt där vi ser framför oss ett stort community av globala mikroodlare som kan odla växtbaserat med vår teknik. Om vi hade vunnit skulle vi använda pengarna till att både skala upp fler hållbara odlingar längs västkusten och utveckla nya smakrika produkter som snabbare kan nå butikshyllorna och göras tillgängliga för allmänheten. Sopköket är en restaurang- och cateringverksamhet i Stockholm som lagar mat på räddade råvaror från matbutiker. Vi minskar matsvinnet varje månad med cirka 2-3 ton i dagsläget. Åker runt till ett tiotal butiker i Stockholm varje vecka. Vi skänker mat till behövande och skapar också jobbtillfällen för folk i utanförskap. Vårt mål är att skapa en systemförändring och utöver det arbete vi själva gör inspirera våra partners, kunder och elever ute på skolor när jag går ut och föreläser till att börja tänka flera livslängder på de resurser vi redan har. Vi på Sopköket har om 4 år som vision att finnas i alla storstäder i Sverige och det kommer innebära att vi kommer minska matsvinnet med ungefär 30 ton per månad och skänka drygt 15 000 portioner till behövande varje månad. Att vinna Änglamarkspriset, det hade betytt för oss att kunna satsa fullt ut på våra spännande projekt nu i höst med att lansera e-handel för privatpersoner i Stockholm med att leverera hem fryst färdigmat på räddade råvaror och också att sälja fryst färdigmat på räddade råvaror tillbaka till kunderna i de butiker som vi åker till och minskar matsvinnet varje vecka. Välkomna hit! Sopköket, Live Green och Nordic Sea Farm. Jag tänkte att vi skulle börja med dig, Alina Minkova, projektkoordinator på Live Green. Hur fick ni idén till att skapa någonting sånt här? Ja, alltså idén föddes lite som alltså ett svar mot klimatångest som vår grundare Louise Lindén och andra unga i Karlskrona fick. Och det var två huvudsaker som inspirerade Live Green, alltså en negativ och en positiv. Den negativa var den här filmen som Al Gore släppte 2006, Obekväm sanning, som Louise fick se på skolan och sen bestämde hon att göra någonting åt det. Och sen den positiva inspirationen var då Live Aid, en stor välgörenhetskonsert som arrangerades på 80-talet. Och även vårt namn kom faktiskt från Live Aid, Live Green. För att den konserten bevisade att musiken kan förena och förändra. Och Simon Johansson, du är vd för Nordic Sea Farm. Yes. Hur kommer man på att odla sjögräs? Nej, men tång är en ganska fantastisk råvara. Tång, förlåt mig. Ja, tång eller sjögräs. Ja. Vi har kärt på många namn. Ja. En fantastisk råvara som man kan använda både till livsmedel, till kosttillskott och även till bioplaster. Och man såg även att detta sker mycket i Asien. Och tog inspiration därifrån. Och sen gjorde man ett antal forskningsprojekt i Sverige som syftade på just detta, hur kan vi göra detta på ett hållbart sätt i svenska vatten. Och samtidigt som man gjorde det så kom det faktiskt restauranger och innovativa livsmedelsbolag och knackade på dörren och ville köpa tång eller sjögräs då. Och då skapar vi helt enkelt bolaget för att liksom nyttja detta och skala upp. Och nu är vi på väg. Och apropå mattemat då, Filip Lundin, du är grundare av Sopköket. Hur kom du på den idén?
Det var faktiskt efter en lång resa i Indien som jag var där. Min farfar kommer därifrån. Och så kom jag hem efter 5 månader där. Det var sommar, superhärligt väder. Jag ville inte tillbaka till mitt 9-5 jobb. Har alltid haft entreprenörsdrivet som alla oss finalister här liksom. Och då så började jag drömma om att starta en foodtruck. Vi har fortfarande efter 6 år inte hunnit med det. Men vi har hunnit med en massa andra saker. Och det kom egentligen först själva namnet Sopköket. Jag tyckte det var ett jäkligt coolt namn. Och jag visste att jag ville göra någonting med hållbarhet. Och sen efter det så har det bara liksom spunnit vidare. Det började med en Facebook-sida som jag startade med namnet 2015. Fram tills där vi är idag liksom. Och det har liksom bara spunnit vidare därifrån till där vi är idag helt enkelt. Så. Hur hittar du din drivkraft? Inte bara i uppstartsläget utan du också... Den kommer nog faktiskt i extrema kriser. Det har jag märkt faktiskt speciellt nu under coronakrisen. Att det är verkligen kriser och problemlösning som är min drivkraft. Att känna att man kan vara en del av en lösning på ett problem. Coronakrisen har aldrig gjort mig mer motiverad att gå till jobbet. Liksom. Även om det har varit verkligen... en tuff resa det här senaste året också. Så väldigt stimulerande att komma på nya lösningar och så. Och apropå coronans effekter, Alina, jag tänker på det ni jobbar med. Hur hittar du och dina kollegor drivkraft i arbetet? Jag ska säga att du har ju också en alternativ titel. Ja. Du kallas för hållbarhetsagent. Ja, vi brukar säga att det är Live Greens ryska hållbarhetsagent. När vi föreläser så blir folk väldigt noga. Och ja. Men ja, det var väldigt intressanta tider. Vi har ju många drivkrafter skulle jag säga. Och främst kanske de människorna som vi jobbar med som brinner för den här frågan. Min personliga drivkraft kommer från musiken alltid. För att den påminner mig lite vad jag bryr mig om och hur vacker världen är. Och den här magin som händer mellan människor när de lyssnar på musik får mig faktiskt, alltså, ger mig mycket energi för att fortsätta sprida budskap och kunskap och verktyg. Och Simon, din drivkraft? Nej, men det är inte tvådelad. Och en sak skulle jag säga är ju att vi har en växande befolkning som kommer behöva födas på ett mycket mer hållbart sätt. Och när befolkningsmängden går upp och samtidigt måste vi göra ett mindre klimatavtryck. Då måste det ju, vi göra en ganska radikal omställning. Och även något som är väldigt liksom, drivande för mig i detta är även att med dagens teknik har vi ungefär 60 årliga skördar kvar på land. Vilket också betyder att vi måste hitta nya sätt att odla. Och för mig är det då att gå under havet med en klimatpositiv gröda som tången faktiskt är. Så kan man verkligen göra det på ett schysst sätt. Både genom minskad klimatpåverkan men även med en hållbar näring för människan och planeten. Ja, du var ju inne nyss nu på liksom framtiden och hur vi ska klara det här. Vi på, som en hel gemenskap, så att säga. Hur ser du, vad har du för vision för Nordic Sea Farm? Nej, men det är ju ganska uppenbart att jag har levt och lever liksom utanför planetens liksom gränser och tillgångar. Och att det måste ske något radikalt även här. Och vi vill ju verkligen driva en blå revolution. Och det är ju lite det som är vår mission. Att få med fler på tåget och att på lång sikt till och med odla mer i havet än vad vi gör på land. Mm. Även här i Europa då. Så det är verkligen en stark liksom vision som vi följer. Mm. Hur ser du på konsumtionens roll i allt det här? Konsumtionen är ju viktigt att vi kan göra det på ett schysst sätt som även som räddar planeten. Även här. Och här bidrar ju tången som en klimatpositiv gröda som binder koldioxid, fosfor, kväve. Och kan användas då till så många saker. Alltså mat är en sak, men i Asien ser vi att man använder till biomedicinska applikationer. Det är kosmetika, det är hållbar näring för konsumtion helt och hållet. Och jag tror att vi måste börja använda mer växtbaserade råvaror just från havet. Och det är något som jag personligen brinner väldigt mycket för. Filip, apropå konsumtion och mål och visioner. Hur tänker du kring det? Ni är ju delvis i samma bransch kan man ju ändå säga, livsmedels. Verkligen. Vi tänker lite samma där. Liksom matsvinnet i världen om man ser står för upp emot 10% av världens totala koldioxidutsläpp.
vilket är mer än flygbranschen. Liksom. Så att, kan vi minska matsvinnet på stort och litet så får det väldigt positiva effekter. Och, vi vill ju liksom minska matsvinnet så mycket vi kan via vårt arbete på sopköket och också indirekt genom att inspirera. Och men också liksom resurslöseriet överlag, liksom tänka cirkulärt. Så det är vår vision, är bara att göra det så mycket som möjligt helt enkelt. Liksom. Så. Mm. Vad säger du, Alina, om mål och vision för Live Green? Ja, jättebra fråga. Jag ser ju jättegärna att vi fortsätter göra egna festivaler och konserter samt fortsätter inspirera andra arrangörer att bli bättre på hållbarhet. Och det är så att inte vi kan, det är inte bara att vi kan göra våra produktioner på bättre sätt, men vi borde också lära oss att använda våra evenemang som arenor för förändring, för det är en ultimat plats för att få en att få, alltså, lyssnat på eller prova nya saker eller alltså även nya tankesätt. Och kommunikationsbyråer visste om det sedan länge, och det är bara nu gäller det att alltså börja använda event som arena för förändring. Och sen såklart vill vi fortsätta stötta yngre generation som vill mobilisera folk, som vi gjorde till exempel med Climate Life i lördags med Andreas som kommer vara här senare. Och ja, det är jätteviktigt. De är ofta klokare än vi, så de förtjänar att bli lyssnat på. Jag tänkte på det, vi möttes ju en stund strax innan den här sändningen också. Och Filip, du spelade in en kortfilm med alla här. Ni verkar ha en bra kontakt sinsemellan och peppa varann. Ja. Eller ska vi säga något om det? Ja. Alltså, vi ska ju bada bastu tillsammans efter det här. Så att, Härligt, bra. Jag flika in där, och det tycker jag ju generellt, det har varit även innan. Vi har försökt tagga varandra inlägg och vara peppande, för att det här är en väldigt viktig fråga, tror jag, för alla oss. Och det är inte så att vi krigar mot varandra, utan det är något större vi krigar mot. Så att då kan vi behöva all hjälp vi kan få tillsammans. Mm. Härligt. Jag anar att det kommer också vara en röd tråd i det här eventet, men också framöver, att vi måste jobba mer tillsammans och stötta det som är gott och för en hållbar framtid. Innan ni får gå av scenen så tänkte jag en avslutande fråga. Vad betyder det för er var och en att stå här idag? Lite om era tankar. Vad säger du? Nej, men det är såklart jättemycket. Och är ju ett kvitto på att det vi gör både får intresse och att det finns en stöttning mot att utveckla just det vi håller på med, vilket är växtbaserade råvaror från havet. Och på större så tror jag att det är viktigt även för både oss i Sverige och människan och planeten att visa att det går att göra mer saker med tång som är schysst producerad och ger mer än den tar, helt enkelt. Så att vi hoppas på att det här är i början på något större. Vad säger du, Alina? Ja, det betyder jättemycket för oss att vara här, särskilt efter det här året. Och vi fick bevis lite grann tyvärr att kulturen offras först i krissituationer, och om vi klimatkrisen fortsätter så kommer det hända igen, och vi bara hoppas att vår exempel inspirerar flera arrangörer att både producera lite mer hållbart men även använda sin evenemang för som arena. Så ja. Jag håller med också, det betyder väldigt mycket att vara här. Vi har ju också gått igenom ett tufft år som restaurangverksamhet. Liksom. Och nu står vi inför väldigt spännande projekt i höst med att lansera helt nya affärsmodeller. Och det här blir också liksom ett kvitto på att vi är rätt ute med det vi gör. Och också liksom för alla andra som driver hållbarhetsverksamheter i Sverige och internationellt, att liksom, nu mer än någonsin så behövs idéer som gör saker bra för klimatet liksom och samhället. Så. Härligt. Stort tack. Jag måste säga att oavsett vem som vinner idag så tänker jag att ni gör alla skillnad. Och ni visar att man verkligen kan ta tag och bidra till hållbara lösningar. Det ger hopp och det ger inspiration. Tack snälla för att ni kom hit. Vi ses snart igen. Hörrni, det är ju allvar nu. Sommaren 2021 visar att klimatkrisen inte är en dystopi för framtiden.
den sker nu, den sker här hos oss. Den stärker orättvisor mellan människor och mellan länder. Den tydliggör också effekterna av vår konsumtion och missbruket av jordens resurser. Jorden som vi ärvde är i ett allvarligt läge. Men i det här allvaret så finns ju också kraften till att ta ansvar och bidra till förändring. Jag är väldigt glad att vi idag har med oss mycket kunniga personer som har delvis lite olika ingångar till hur man arbetar både miljömässigt, ekonomiskt och socialt hållbart. Välkomna hit, Parul Sharma, människorättsjurist med fokus på hållbarhetsfrågor. Mattis Bergqvist, hållbarhetschef på Coop och klimataktivisten Andreas Magnusson från Fridays for Future. Tack. Vi fick nyss se exempel på initiativ som startat på lokal nivå och som idag bidrar till ökad hållbarhet. När jag inte står här och modererar så jobbar jag på ett bostadsbolag som heter Botkyrkabyggen. Och förra året så utsågs vi till årets samhällsaktör för vårt arbete med hållbarhet. Och för oss har det varit tydligt att det vi gör lokalt, det gör också skillnad för vår gemensamma möjlighet att bidra till FN:s globala hållbarhetsagenda 2030. Det ser vi varje dag i våra bostadsområden. Och jag tänkte att vi skulle ta avstamp i just det lokala. Parul Sharma, jag vet att du har funderat mycket på detta. Vilka möjligheter ser du för lokala aktörer att ta ansvar för en förändring? Möjligheterna kan ju variera oerhört mycket. Men vikten av att lokala aktörer visar på initiativ och visar på en förändringskraft är oerhört viktigt. Upplever jag. Inte minst som ett svar på hela den här klimatångesten och miljöstressen som jag möter på väldigt mycket i mitt arbete. Och jag upplever också att slutligen så måste ju de lokala initiativen också vägleda politiken någonstans. Och det här ser jag väldigt mycket, framförallt lokalpolitiken. Väldigt mycket inspiration hämtas ju från sådana här lokala initiativ som vi har fått lyssna till nu här i början. Och så att absolut, det är ju A och O. Det finns stora systemskiften, men de här stora systemskiftena äger rum först när individer visar på en gemensam kompass. Och det tror jag börjar hända. Så att lokala initiativ är oerhört viktigt. Sen finns det ju en rad olika aspekter med lokala initiativ som jag också har funderat på. Och där jag upplever att vi behöver bli än starkare i Sverige. Jag tänker att jag stannar där och så går jag in på det. Vi återkommer till det. Ja. Och skulle jag glömma bort det så litar jag på att du bryter in och berättar vad du hade tänkt. Mattias Bergqvist, vad är dina reflektioner kring det? Nej, men jag håller helt med Parul. Alltså det lokala är jätteviktigt. Ofta har man ju kanske en mindre organisation som inte behöver styras om helt och totalt. Utan man är rätt flexibel i vilken riktning man ska vandra. Alltså att starta i det lokala är nödvändigt, men det är också det nödvändiga att duplicera sig, att våga. Vi hörde ju här i finalisterna som berättade om att då ska vi utveckla oss i den och den riktning vi såg på filmen. Och det är precis som man måste tänka, tror jag, att man liksom inte håller det här för sig själv för det var så himla fiffigt, utan vi faktiskt måste ge oss ut och i viss mån missionera om den idén, tanken, framgången man har haft med det lokala som började väldigt litet men måste växa. Och också då inspirera inte bara politiken utan större bolag. Att så här kan man också tänka. Har ni tänkt så? Ja, vi tänker så i ett mikroklimat men vi får inte igenom det riktigt. Ja, men vi är många som gör det här. Ja, men då kanske det finns en riktning istället. Vi talade vid lite tidigare, du och jag, idag. Och just det där med att bjussa på de bästa idéerna. Ja, precis. Och vara generös. Det tycker jag man såg bland finalisterna här också. Och jag anar att det är det du är inne på här också. Nej, men precis. Att liksom tänka att hållbarhetsfrågan går inte att konkurrera med längre. Utan hållbarhetsfrågan borde vara, den kanske inte är, men borde vara konkurrensneutral. Så att man inte håller på att spela ut varandra och säger vi är mest hållbara. Nej, det är vi. Eller vi sorterar matsvinn bäst. Nej, vi låter oss göra det här ihop på ett vettigt sätt.
Lite härligt är ju att det blir en tävling i hållbarhet. När vi är bäst, när vi är bättre. Ja, i början kanske jag kan hålla med om det. Men inte i slutändan. Ja, verkligen. Jag tänker på det personliga och det lokala arrangemanget är ju något som ni på Fridays for Future verkligen lyckats med och dessutom har skalat upp på internationell nivå. Andreas Magnusson, kan du berätta hur de här olika nivåerna kan stärka varandra för bästa möjliga genomslag? Ja, men det är ju en hel process och utan alla lokalgrupper som Fridays for Future har över världen så skulle vi inte existera varken nationellt eller internationellt. Och jag tror att det finns, alltså vi i FFF, förkortar jag här, Fridays for Future, vi är ju gräsrotsledda, så vi leds av oss själva och vi har ingen styrelse eller liknande utan det är vi som gör det tillsammans. Och jag tror att det här gör att det blir en annan grej sen när man skalar upp det här engagemanget, för att det blir en annan bild av oss ut i världen sen. När vi går från lokal media och går upp till, på nationell nivå och vi arbetar där och vi liksom skriver debattartiklar och sådär, då finns det aldrig någon som heter ordförande eller någon som heter generalsekreterare eller någon som heter presstalesperson, utan det finns bara aktivister. Aktivisten Andreas Magnusson och aktivisten den och den. Liksom. Det är vi tillsammans och den här bilden tror jag media har någonstans snappat upp och sett att vi är en del av någonting större. Och när det börjar lokalt så sprider sig det också väldigt lätt för att det inspirerar och se att men här finns det människor som vill någonting och de arbetar med det här företaget och de ser det här initiativet och det är jätteviktigt för att vi ska kunna komma vidare i hållbarhetsarbetet. Apropå då det, jag tänker Parul, på vilket sätt kan aktörer också olika initiativ förstärka varandra? Ja, men det är oerhört viktigt. Det var väl det lite som Mattis pratade om också. Med att vi pratar mycket om Agenda 2030 och hållbar ut FNs utvecklingsmål som är presenterade i boxar. Men jag har sedan 2015 sagt att vi ska absolut inte läsa dessa i boxar utan som i ett kugghjul. Lite likt det du har på dig idag. Men det, jag tror att det finns en insikt som fortfarande riktigt har gått i land hemma i Sverige. Och det är om att för att vi ska bli så att säga, långsiktigt hållbara inom frågor som rör de gröna målen och våra klimatmål, så är det väldigt viktigt att vi gör ett jämlikhetstest varje gång vi tar ett initiativ, vare sig det är lokalt, regionalt eller om det är ett politiskt beslut. Och där fallerar vi lite i Sverige. För rätt vad det är så jag upplever att jag alltid hamnar i situationer inom hållbarhet i Sverige där jag tittar ut så tycker jag ser ut som ett familjeporträtt. Om jag tittar upp på en scen så ser det ut som ett familjeporträtt. Vi är inte mångfald, det är vi förskräckligt monotona. Och det här ser jag nu att också håller på att drabba miljörörelsen eller miljöaktivismen eller klimataktivismen i Sverige. Det kan ju inte bara vara så att det är liksom en vit medelklass som brinner för hållbarhetsfrågan. Här behöver vi se mer initiativ där man förstår liksom, de här kugghjulseffekterna mellan social hållbarhet och grön hållbarhet. Och vi kan inte längre arbeta så här som vi har gjort hittills på ett väldigt icke-inkluderande vis. Jag föreläser och arbetar väldigt mycket i det som vi tycker om att kalla för utanförskapsområden eller på landsbygden. Och där är det fortfarande väldigt många, eller majoriteten, som inte tycker att det här är viktiga frågor. För det finns andra överlevnadsfrågor. Och då brukar jag uppmana de som väljer att lyssna på mig att snälla, tänk lite bredare nu. Vi behöver initiativ där vi faktiskt tar in aspekter som har med jämlikhetsfrågan att göra tillsammans med de gröna frågorna. Det är sådana initiativ vi behöver se i framtiden. Det är oerhört viktigt. Lite grann som sopköket kanske. Det heter sopköket, va? Mm. För där såg jag den här synkroniseringen. Och det är oerhört viktigt. När vi tillsätter jurygrupper inom hållbarhetsfrågor och prisutdelningar, försök att börja mångfaldet bara där, i tillsättningen av en jurygrupp till exempel. Så det här tycker jag är djupt oroväckande. Om man tittar på de gröna rörelserna i Sverige också. Gå in på alla hemsidor. Det ser ut som ett familjeporträtt idag. Och det här är oroväckande. För att vi ska gå i land så behöver social hållbarhet, behöver en större grad av inkludering
Och det är först då som vi kan prata om riktig hållbar utveckling, i min mening. Och det vet jag att du, Andreas, var inne på när vi talades vid innan, eller hur? Ja, och det är ju så att miljörörelsen, klimatrörelsen i Sverige består till stor del av liksom en vit medelklass. Och det är ett misslyckande hittills. Men vi i FFF är också väldigt vita och inte så jätteinkluderande har varit. Men det här är någonting vi jobbar på hela tiden. Och det här är någonting som vi främst arbetar med grupper från andra länder som redan drabbas idag jättehårt av klimatkrisen. Vi pratar med dem. De säger till oss att så här måste ni göra för att ni ska kunna vara inkluderande. Ni måste åka ut till de här områdena där du är och föreläser. Ni måste prata med dem. Ni måste nå de här nya människorna. Och det är sådana samarbeten vi inleder nu i Fridays for Future. För att vi känner att vi kan inte bara bestå av en vit Andreas som gör det här arbetet hela tiden. Det fungerar inte så. Vi behöver nå alla och alla behöver liksom känna att de kan vara en del av det här. Alla måste känna sig välkomna. Och det är någonting vi hittills i FFF, vi har nått ut väldigt mycket bra till människor som har autism till exempel, eller Asperger och liknande, olika liksom funktionsvariationer. Och det är för att vi är välkomnande på det viset, men vi har inte nått dem som du pratar om. Och jag pratar ju om hela, liksom alla diskrimineringsgrunder i princip, så det är HBTQ, det är funktionshindersfrågan, det är etnicitet. Så att, men idag är det väldigt mycket samma socioekonomiska eller socioekonomiska kulturella bakgrunden som liksom engagerar sig i, det är en minoritet som engagerar sig i hållbarhetsfrågor. Så att för att de här lokala initiativen verkligen ska få liksom a spark så behöver vi mer kreativitet i hur vi ska få det här kugghjulet mellan social hållbarhet och miljömässig och klimatmässig hållbarhet att fungera. Mm. Och nu nickar jag till Mattis här, för då tänker jag på Coops hållbarhetsdeklarationer apropå kugghjul. Ja, det är ju en del att få det att fungera. Precis som Marie berättade så byter vi lite riktning när vi börjar prata om hållbarhetsdeklarationer, men det kanske är okej. Jag vågar inte säga någonting, jag är 55 år och man och vit i det här sammanhanget, så att det liksom håller på med hållbarhetsfrågor. Så att jag förstår precis vad du pratar om, att jag är ur typen av fel individ när det gäller hållbarhet i det här sammanhanget. Ja, fast du ska våga säga, det var inte det som var syftet. Nej. Det är liksom, det är inte den reaktionen som ska till. Nej. Berätta om hållbarhetsdeklarationerna nu, Mattis. Nej, men hållbarhetsdeklarationen är ju, precis som Marie berättade om här tidigare, ett verktyg för mig som konsument att använda som när jag handlar. Och det har varit ett stort klimatfokus med all rätt på många sätt, men det finns så många andra frågor som vi måste beröra. Och den berör 10 parametrar, 10 områden. Så att även om man gör lite bättre med klimatdelen för man handlar på ett annat sätt, så kanske det sticker ut någon annanstans i den här spindeldiagrammet som Marie pratade om också då. Det som, och vad är det som kan sticka ut då? Ja, men om vi tänker oss att vi byter från att äta nötkött till exempel, som har en väldigt stor klimatpåverkan, som då pikar i det här systemet som vi har byggt upp då på Coop Sverige. Och så byter vi till en vegetarisk proteinvariant istället. Ja, då får vi en minskad klimatpåverkan. Men det beror lite på vad den där vegetariska proteinvarianten är producerad helt enkelt. Är primärproduktionen i Indien eller i Kina, ja, då är arbetsförhållandena inte alls lika bra som här i Sverige. Och då sticker de ut på arbetsförhållanden. Och det här måste vi hela tiden balansera fram och tillbaka. Och ska jag då som individ göra det själv när jag går och väljer utan ett verktyg? Nej, det tyckte inte vi. Så då skapade vi den här förutsättningen för konsumenten att kunna faktiskt scanna, titta, förstå, lära, kunna. Den för vi också in i vårt inköpssystem, så att vi, när vi köper in så använder vi också hållbarhetsdeklarationen. Så när man kommer in till Coop, i tanken, idén i varje fall, att det ska kännas, åh, här har de hållbarhetsdeklarerat. Vad härligt att det är en sån känsla. Vi är inte där än, men det är den riktningen vi har. Mm. Vi försöker jobba verkligen i båda ändar, det ansvaret vi har för vad vi plockar in. Och sen så, varsågod här konsumenten. Och sen trycker vi ut det till våra konkurrenter och till andra spelare också, samma system. Då. Mm. Och få lite hävstång förhoppningsvis. Exakt. På det. Dela, visa upp, varsågod. Mm. Open source som det heter på svenska. Precis, det är så det heter på svenska. Mm. Så vad säger då leverantörerna? Hur har de reagerat? De är väldigt nöjda. De initialt tyckte de att det var ju jättekonstigt. Varför ska ni samla in liksom vad ingredienserna kommer ifrån? Det är det vi letar efter. Vilket land kommer råvaran ifrån egentligen? Var sker primärproduktionen? Och det gillade de väl inte först, för de tyckte väl att vi skulle stjäla deras recept egentligen. Och sen sa vi att nej, men vi vill bara veta de 5 största. Och nu har det verkligen rullat in. Och vi har aldrig kommit så här långt om vi inte hade haft våra leverantörer som har verkligen öppnat upp och förstått att transparens är
grymt viktigt inom livsmedelsproduktion. Mm. För att kunna förstå hur illa det är i vissa produktions... vissa livsmedel till och med, liksom vissa risklivsmedel som vi har. Där produktionen inte är bra helt enkelt. Det är väldigt faktabaserat och då tänker jag på Fridays for Future. Där ni gång på gång säger att liksom klimatförändringar är ingen åsikt, det är fakta. Mm. Och tyvärr behöver ni upprepa det om och om igen, tyvärr, verkar det som, tyvärr. Hur ser du på möjligheterna för konkreta förändringar? Jag är en optimist, som Göran Greider alltid säger. Jag tror ju att vi kan nå hur långt som helst, bara vi verkligen sätter liksom den manken till. Och därför är det jättebra att du är här. Därför att här har vi, du är hållbarhetschef för Coop Sverige, du har ett ansvar för att göra det du kan i ditt arbete, och det tycker jag ändå att du försöker göra, du nämner ju det här. Och det är ett ansvar som ligger på alla, men som specifikt ligger på de som sitter i såna här nyckelpositioner på företag och de som styr länder. Och det är det vi egentligen säger i Fridays Future, att ja, men du styr, du har makten, då ska du göra det. Där är forskningen, den säger till vad du ska göra. Och det är egentligen det enda budskapet vi har. Och det, många irriterar sig på det, att vi inte är mer specifika. Men vi har någonstans försökt säga att men vi är ju bara barn. Jag är fortfarande 17. Jag har inte den forskningskompetensen eller den kompetensen inom mat som du har. Så att jag kan inte uttala mig om någonting som inte jag har full koll på. Det enda jag har full koll på är att forskningen säger det här. Och forskningen ljuger inte, för fysik ljuger inte. Och så länge man kan faktiskt inse att vi behöver lyssna på det här, så kan vi nå hur långt som helst. Och det handlar om våga, handlar om att vilja. Och jag tror på den. Vad säger du, Paro? Jag håller ju bara med. Det finns ju forskning kring allting. Det jag pratar om, det här med jämlikhetstestet, där finns det forskning sedan 90-talet kring att utan jämlikhet ingen hållbar utveckling, till exempel. Och ju mer jämlikhet som man skapar i samhällen, desto mer drar vi ner på det ekologiska avtrycket. Det Mattis pratar om mat, det är ju också en rättighetsfråga. Det var någon som, jag kommer inte ihåg vem det var, som sa väldigt klokt att om en utomjording skulle landa på vår planet, så skulle hen direkt peka ut vem som är den mäktigaste av alla. Och det skulle inte vara Bezos eller någon av de här jepparna, utan det skulle ju vara småbrukarna. Det skulle vara urfolken som sitter på alla recept och sitter på alla så att säga, lösningar som vi behöver för att få hållbara matsystem. Mm. Det är ju bara för mänskligheten att förstå det, och där hjälper ju Coops då, hållbarhetsdeklaration till lite grann. Men för att det här ska bli folkbildning, för att det här ska bli en rörelse, så behöver fler ingå. Och det är det som är min poäng när vi pratar om lokala initiativ. Att vi behöver dela förändringskraften. För det går inte att ha en större del av befolkningen som står utanför och tittar på när en minoritet kämpar för förändring. Och det är därför det här kugghjulet, och det är därför inkluderingsviljan och samarbetsviljan är viktig här. Och att man också går hem och kollar så här, hur var det nu då? Ser vi också ut som ett familjeporträtt? Eller har vi varit duktiga på liksom att vidga? För det handlar om perspektiv också, eller hur? Ja. Det handlar ju om annars att vi riskerar att hamna i perspektivfattigdom. Mm. Så att, ja, men jag håller med vad mina bröder här. Nej, men panelen säger. Det handlar ju, vi har varit inne på det, om transparens, att dela sina goda idéer, kanske också sätta lite press på varandra. Det är ju bara så vi kommer framåt, och det är klart att vi inte då kan lämna vissa utan, alla behövs. Mm. På riktigt, alltså inte som en klisché i det här. Jag tänkte avslutningsvis då, vilket medskick vill ni ge till dem som tittar på det här eventet? Vad är det de ska ta med sig härifrån, det viktigaste? Ska jag börja? Ja, hugg. Kör du. Ja, jag har redan varit inne på det här, men jag säger att man ska våga. Det är absolut viktigaste. Det behöver inte handla om att du ska gå ut och skrika på gatorna som jag gör. Det här kan handla om att du ska börja sopsortera eller att du ska börja äta mer vegetariskt. Så länge man vågar. Och jag brukar säga det, när man har tagit steget så kan man känna sig ensam. För att många kan tycka att man är väldigt underlig. Faktiskt, så är det. Men då kan man använda sina sociala kanaler. Man kan prata med andra människor, man kan ta kontakt. Man kan skriva en Facebook-status, kanske sånt vuxna gör. Och liksom fråga, men
finns det någon här som jobbar med hållbarhet? Finns det någon här som gör såna här grejer? Vill ni träffas? Alltså det handlar om att våga. Och när man vågar så träffar man likasinnade människor. Jag hade aldrig stått här idag om inte jag hade träffat likasinnade människor. Jag hade aldrig orkat det. Det är där det handlar om. Våga ta steget så träffar man nya människor. Och sen så rullar det på. Vad säger du, Mattis? Nej, men jag tror mycket på valet. Att välja är oerhört viktigt. Oavsett om man är ett storbolag eller en individ eller en kommun eller en annan typ av organisation, en NGO eller någonting, så måste man göra val hela tiden. Gör man inte några val är ju det också ett val. Så att då har man valt att inte ta ställning, inte. Och det är torftigt liksom. Mm. Så att välja måste man våga göra. Och det är våga. Kort, Parol. Jo, nej, jag tänker bara för att summera det jag har sagt, att man går hem till sin organisation, sin rörelse, sitt företag och ställer sig frågan hur pass stark och stor inkluderingsvilja har vi? Hur pass stark och stor samarbetsvilja har vi? För att vi behöver som sagt mer folkbildning och mer rörelsetänk i frågor som rör hållbar utveckling. Och förstår vi att det är liksom en kugghjulsmekanism det här snarare än något annat. Mm. Toppen. Mm. Tack för att ni kom hit. Tack. Snart är det dags att avslöja vinnaren i Änglamarkspriset 2021. Jag säger därför välkommen till juryns ordförande, Charlotta Chapanowski, som är chef för hållbarhet och kvalitet på Coop Sverige. Hej Charlotta. Tack. Hej. Du sitter i juryn för ett pris som har ambitionen att bli Sveriges viktigaste hållbarhetspris. Hur ser du på Änglamarksprisets möjligheter att faktiskt också vara med och bidra till förändring? Nej, men jag tänker på ungdomar som ju faktiskt kan vara med och skapa den här förändringen. Så det är viktigt, och jag tänker på innovation. Så de två delarna tror jag ju är otroligt viktigt för att vi ska lyckas. Så därför har Änglamarkspriset någonting att komma med, tänker jag. Men sen skulle jag också vilja addera till när jag lyssnar på panelen här, att vi som kooperation är ju faktiskt från grunden en folkrörelse. Vi vet ju hur man gör det här. Så jag tänker att Änglamarkspriset kanske kan utvecklas och bygga på det vi faktiskt kommer ifrån. Och jag är lite nyfiken hur det har gått för butik Vågen som ju vann Änglamarkspriset förra året. Kan du ge någon rapport från hur det har gått för dem? Absolut, det kan jag göra. Butiken Vågen, för er som inte vet om det, är ju då en butik som säljer varor utan förpackningar. Och de är inte bara en butik, utan de säljer både i butiken och på nätet, men sen har de också inspiration. Så de har inspirationskvällar, de har e-böcker och de har en blogg till exempel. Och nu ser jag då när jag tittar på deras hemsida att de faktiskt vill börja utöka sin verksamhet. Så förut har de varit i Östersund, men nu börjar de vilja utöka i Stockholm. Så att jag tror att Änglamarkspriset har hjälpt dem att tänka större, vilket ju är fantastiskt. Mm. Så att de har en crowdsourcing nu, så man kan gå in dit och stötta Vågen att komma till Sverige eller till Stockholm. Härligt. Det är ju så att antal bidrag till Änglamarkspriset har tiodubblats de senaste åren. Mm. Kan du se en trend i bidragen som har kommit in till i år? Alltså jag tänker att trenden nog är att det är många, många fler bidrag. Det är nog den stora trenden. Och sen så växlade vi över, så nu är det mycket mer ungdomar. Och det har vi gjort medvetet. Men jag tänker att det är trenden, för det har alltid kommit in bra bidrag. Men nu ser vi en mycket större mångfald. Och jag tror också att vi ser en större mångfald i att man greppar över flera områden. Kanske inte riktigt lika smala längre. Jag har ju förstått att ni har haft ett gediget arbete i juryn. Vilka är det som har ingått i juryn? Vi har ju en jury som är 5 personer. Så det är 3 stycken som kommer från familjerna Tåb, Alfredsson och Danielsson. Då. Så där har vi ju Maria Tåb. Vi har Jesper Danielsson och vi har Daniel Alfredsson som har varit med. Och sen så har vi Simon Flato som kommer från Sustainergies. Och Sustainergies är ju ett företag som jobbar med påverkan kopplat till ungdomar. Så man organiserar studenter, kan man säga. Så då han har haft studentperspektivet mycket. Och sen så har jag varit ordförande för den här eminenta juryn. Ni har ju landat i 3, som vi såg, väldigt imponerande finalister. Innan du avslöjar vinnaren, är det något du vill säga till finalisterna?
Ja, men jag skulle vilja berätta att processen har varit väldigt tuff. Det har varit jättesvårt för oss i juryn att ta beslut. Och sen har vi också haft det här ute så att svenska folket har ju också fått tyck till. Och så har det varit 50% jury och 50% svenska folket. Och det har absolut inte varit någonting som nu, det är helt självklart att det är den här. Utan det här har varit tufft att få fram den här vinnaren. Så att alla är värdiga vinnare och fortsätt att kämpa på även om ni inte vinner och känner som vinnare i alla fall. Härligt. Jag skulle vilja att alla finalister kommer upp på scenen. Ska Charlotta få läsa vinnarmotiveringen? Mm. Årets vinnare av Änglamarkspriset 2021 visar att hållbarhet kan och ska vara mångfacetterat. Med ett unikt helhetsgrepp blir många vinnare. Här skapas miljö och klimatnytta samtidigt som årets vinnare stödjer utsatta människor och skapar arbetstillfällen för människor som står långt från arbetsmarknaden. Årets vinnare är... Sopköket! Grattis, Filip! Här kommer det grejer. Här och blommor. Så. En sportfråga. Hur känns det? Du får prata micken. Ja. Det känns helt fantastiskt. Ja. Helt fantastiskt. Ja. Är det någonting du vill säga till de som lyssnar kanske? Du kan titta rakt in i kameran. Jag tror att du har den där. Tusen tack alla ni som röstat på oss. Och en ära att ha varit i final tillsammans med Live Green och Nordic Sea Farm. Vi ser fram emot att samarbeta tillsammans. Vi har faktiskt redan i förrgår samarbetat med Live Green där vi körde cateringen till hela Climate Live för artisterna och volontärerna där i lördags. Ska basta tillsammans efter det här. Ja, och det här priset är ju helt magiskt för att det gör det möjligt för oss att liksom stabilt kunna gå ur coronakrisen. Jag är ju supertransparent. Farsan som står där säger att jag är för transparent ibland. Låg minus 150 000 likviditetsmässigt. Nu ligger vi plus 100. Så att det, liksom, det gör det väldigt stabilt för oss att liksom kunna också liksom återanställa team och satsa nu på de här framförallt nya grejen med frysta färdigrätter och lansera egen e-handel med hemleverans i Stockholm. Underbart! Kul. Jag tänker att Nordic Sea Farm ska också få diplom och blommor. Tack. Och naturligtvis Live Green. Grattis till alla. Härligt. Ni får komma hit då, tror jag, va? Allihopa får närma sig. Precis. Jag tänker att ni var inne lite grann på det här. Återigen, det har varit lite av en röd tråd kring dagen. Att vara transparent, att samverka, att bjuda på de bästa idéerna. Så passa på att prata ihop er om mer än bastning, tycker jag. Så ska jag bara avsluta det här eventet. Stort grattis! Wow, vilka vinnare vi har! Eller hur? Och vilka finalister. Jag tycker att det här skapar hopp för framtiden. För det är ju så här. Det är ju ingen annan som kan skapa en hållbar värld. Beslutet ligger hos dig. I de val som du gör som privatperson, bolag, organisation, beslutsfattare. Och det tycker jag har blivit väldigt tydligt. Idag. Tack till Parol, Andreas, Mattis och förstås stort tack till juryn. Tack till alla finalister och stort grattis till Sopköket. Tack till alla som har följt den här sändningen. Vinnaren i Änglamarkspriset 2021 är utsedd. Nu tar vi gemensamt sats. Kanske är det just ditt initiativ som vinner årets pris nästa år. Tack för att ni tittade.